Hej, jag heter Roger och det här är en liten Sony-telefon. Deras senaste tillskott i kompaktserien. Riktiga namnet är Sony, inte Sony Ericsson, Sony Xperia ZEX 1 kompakt, tror jag. Namnet är fruktansvärt. Färgen kanske inte heller är så fantastisk, men överlag annars är telefonen faktiskt fantastisk. Den är liten, vilket kan ha sina klara fördelar. Ibland är det roligt med mindre. För den sakens skull så är den inte dålig. Den har en Snapdragon 8350 och är riktigt kvick att ha att göra med. Den har hörlursutgång, rätt bra kamera, en konstig funktion som kan scanna ansikten och allmänt trevlig. Det enda är att tangenterna är väldigt små så att man får inte ha för blaffiga fingrar. Men annars så är den riktigt trevlig. Dessutom så kör den Android Oreo, alltså 8.0.0. Det är väldigt snyggt när det står det i inställningarna. Men det betyder också att operativet är toppenbra. Så den här gillar jag.